Grönen, det är vårt vanligaste träd. Man kan göra papper av grönen. Bara växer ett och ett. Grenarna växer längs hela stammen. Det är ett barrträd. Det har korta barr. Det är ett barrträd. Alla barren växer två och två. Barren är långa. Den tycker om ljus. Grenarna växer högst upp på stammen. Man kan göra golv och möbler av trädet. Igen, man kan göra smör, knivar och krydda av trädet. Den luktar gott. Barren växer tre och tre. Det är ett barrträd. Barren är först gröna, sedan blå. Barren är små och vassa.